Ja, det är bra med er. Gott att höra. Jag ska bara säga att semestern har varit bra. Absolut bra här uppe i Värmland. Så. Det kom ett paket. Och det är ifrån en kollega här på YouTube. Andreas Törner. Jag vet vad som är i det här paketet. Ni får inte veta det. För som ett par veckor. Och ni kommer att förstå vad det är, varför ni får se det då. Vi hörs och syns. Puss och kram på er. Tja.